Ett helt samhälle har drabbats hårt, men några grupper har drabbats hårdare än andra. Det handlar framförallt om äldre över 70 år och personer som är i andra riskgrupper. För att skydda sig själva och för att minska smittspridning så har de gjort stora uppoffringar. Som samhälle så måste vi utvecklas med ny kunskap och med mer erfarenhet av att leva med viruset. Idag vet vi mer om i vilka situationer risken för smitta är som störst. Vi vet mer om hur covid-19 kan behandlas och hur vård och omsorg kan bedrivas mer smittsäkert. Vi vet också mer om konsekvenserna av långvariga begränsningar i människors liv. Det gäller inte minst de negativa effekterna för psykisk och kroppslig hälsa av isolering och ensamhet. Vi har hela tiden sagt att samhällets åtgärder måste vara så träffsäkra som möjligt och så hållbara som möjligt. Inte bara tänka smittskydd utan också tänka folkhälsa. Det är därför jag idag kan meddela att Folkhälsomyndigheten nu beslutar att äldre och personer i andra riskgrupper ska omfattas av samma rekommendationer som resten av befolkningen. Vad betyder det då att de särskilda rekommendationerna för de här grupperna tas bort? Och då vill jag gärna härsta blicken och uppmärksamheten på den här bilden därför att det här är de specifika råd som har gällt för personer över 70 år och andra riskgrupper. Begränsa fysiska kontakter, undvika att gå kollektivt och andra allmänna färdmedel, undvika att handla i butiker som apotek och matvarubutiker eller vistas på andra platser där människor samlas. Vad betyder då när de här rekommendationerna tas bort och istället ersätts av samma allmänna råd som gäller för alla andra? Ja, I grunden så innebär det att alla i Sverige får samma ansvar för att skydda sig själva och andra. Det innebär ju i sin tur att det blir avgörande att varenda en av oss följer de råd och rekommendationer som regeringen och många andra upprepar som ett mantra.